Uppgift 2157 format 2a, format 2b och format 2b ser vux 2425. Det här är typisk ekonomi och samhällsfråga. Ett kapital på 100 000 kronor har på 7 år vuxit till 130 000 kronor. Kom ihåg att när man lägger in pengar på banken och då får man lite pengar av det. Så ja, det är ett kapital. 7 år blev det 30 000 mer, så det betyder att det kan vara, ja, det är okej. Okay. Ska vi se. Skulle låt x vara förändringsfaktor och ställa upp en ekvation. Kom ni ihåg att när jag har skrivit så här i min genomgång. Y är lika med c multiplicerar med x upphöjt till a. Där c är det startvärde, alltså startkapitalet. Och y är det slutvärde eller nytt värde. Och sen x är det förändringsfaktor som står här redan. X skulle vi använda som förändringsfaktor och A är tid hela tiden. Så vi ska använda den. Så har vi nytt värde är lika med gammal värde, 100 000. 100 000 en till. Multiplicerar med X vet vi inte. Och det är, ska vara 7 år. 7 år i stora. Okej, okay. Och det räcker. Och B ska vi lösa. Vad säger vi? Hur många procents årlig ränta motsvarar detta? Den som vi får är förändringsfaktor, men årlig ränta vi ska svara. Okej, okay. Så om vi dividerar här nu då. Jag skriver som det är. 130 000 är lika med. Ni kan vända naturligtvis. Till 7. Jag dividerar allt den här med 100 000. Så får jag den borta. Och då om jag tar 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Så har jag 13. Dividerar med 10. Det är 1,3. Jag lika med x upphöjt till 2. Och sen tar jag upphöjt till. Skriver här. X upphöjt till 2. Är lika med 1,3 upphöjt till 1,5 upphöjt till 1,5. Och då får vi x är ungefär. Ska vi titta, 1,3 upphöjt till 1,5. Jag svarar 1,3 upphöjt till parentes, en dividerar med 2. Nej, en sjundedel ska det vara. Aj, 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 aj. Jag hade fel där nu. Helt fel har jag där nu. Men jag räknar som där nu då. 1,038 i alla fall. Och nu rättar jag mig själv här. 0,38. 1,038. Jag måste komma ihåg det. Då rättar jag mig själv här. Så rättar jag mig själv där också. Så, och hela den här, nu rättar jag mig själv. Så. Och det ska vara x upphöjt till 7 upphöjt till en sjundedel. Lika med 1,3 upphöjt till en sjundedel. Det ska vara 1,038. Och det här är förändringsfaktor. Ni måste komma ihåg det. Att det är inte det årliga procents årlig ränta, det är inte det. Så vi måste ta bort 100% på det. Så 1,038 minus 1,0 så får ni 0,38 och 0,038 och det är 3,8% är årlig ränta då. Det är 3,8. Det är ganska dyr faktiskt. Jag kan tänka att det här är en aktie eller någon fond, men det är inte en bank i alla fall. Därför banker ger aldrig så här stor ränta.